Shakshuka är ursprungligen en nordafrikansk gryta som har haft stor spridning till Mellanöstern och även södra Europa. Basen är tomater, paprika och lök som man steker ihop till en tjock sås. Sedan så gör man små urgröpningar i såsen för att knäcka ett ägg i varje hål. Ägget får då koka färdigt i såsen. Det blir väldigt vackert i pannan med den djupröda såsen och de solgula äggen. Och så smakar det väldigt gott också. Man kan gärna äta den som huvudrätt med en härlig sallad till. Eller så kan shakshukan vara ett tillbehör till några goda biffar gjorda på kött eller på bönor kanske. Till det här behöver vi 4 stycken tärnade tomater, 2 stycken röda paprikor i strimlor, en skivad gul lök, 4 ägg, eventuellt en tesked chiliflingor om man gillar lite stark mat, olivolja, salt och peppar. Fräs löken gyllene i olivoljan i några minuter i en stor stekpanna eller en traktörpanna. Tillsätt de strimlade röda paprikorna och de tärnade tomaterna och eventuellt lite torkad chili, salta och peppra. Låt koka under lock i cirka 15 minuter. Rör runt då och då. Det ska bli en simmig röra. Späd med lite vatten om det ser ut som om det vill fastna i botten. Smaka av om det behövs mer salt och peppar. Bered små urgröpningar i den röda röran. Knäck ett ägg i en liten kopp och häll försiktigt ner ägget i hålet. Gör så med alla ägg. Låt äggen koka försiktigt i cirka 3-4 minuter, precis så att vitan hinner stelna och gulan fortfarande är lite rinnig. Lägg på ett lock om det behövs.